Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands Skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det ganska bra. Så ni vet så har jag ju haft ett uppehåll förra veckan för jag kände att lite ledigt skadar ju inte. Men fortfarande, vi har ju en fortsättning på Karla och det är våran gäst idag så att vi hälsar hjärtligt välkommen till Karla. Hej Karla! Hej José! Hur är det med dig? Det är jättebra, tack så mycket. Du förresten, tack för maten. Varsågod. Det var jättegott att äta completos. Jag gillar dem. Och det kommer från Golfängen som ni vet. Ja. Ni vet vart ni ska på sommaren och lira lite minigolf och äta glass och burgare. Mm. Jaha, hur står det till med dig? Hur har midsommar och allt det här varit? Jo, det har varit lugnt. Det har varit bra. Jag har varit hemma. Jag har varit hemma. Vad tycker du, har du responsen på avsnitten har varit? Har du hört någonting eller något? Jo, det har varit bra faktiskt. Många som har kommit fram och sagt att men gud, jag visste inte att det var så pass. Okej. Jag kan ju säga så här att det har ju varit väldigt bra respons på avsnitten och folk har ju tyckt att det har varit så spännande och samtidigt som det är tragiskt och hemskt och varit glada att det kom ju lösning till slut. Jo, det tog ett tag men det kom. Ja, men som jag sa till folk, ger man sig inte så och kämpar man på så kommer ljuset längre fram. Jo, det är många som har sagt att de har ju träffat han och många vet ju vem han är. Men de trodde aldrig att det var så pass. Okej. Ja, jag tänker fortfarande på vem det är. Alltså, jag vet inte om jag har träffat han eller inte. Du vet, mitt minne är lite som den är. Man börjar ju bli gammal så att det är ju som det är. Ja. Nej, men jag tror att jag har träffat han. Ja, säkert. Ja. Med någon av de andra som... Och så. Men jag tänkte, hur är det nu? Alltså, har du kunnat slippa han helt och hållet sen han åkte tillbaks? För han får ju inte komma tillbaks till Sverige. Det är väl 10 år han var portad. Och så där. Men jag hör, och hur är det med barnen? Hur har de mått? Hur mår de nu efter allt som har varit? Hur känner de? Ja, alltså de har ju mått bra. De har ju mått mycket bättre nu. Och det ser man ju klart och tydligt på dem båda två. De har ju förändrats enormt sedan den dagen de fick reda på att han hade åkt. Så att det har ju varit jättebra. Och vi har ju inte behövt höra av han. Jag har ju frågat barnen lite då och då om de har hört från han, alltså via WhatsApp eller Instagram. Ja. Men nej, ingenting. Den äldsta sa att han hade ju blockat han helt från allting. Okay. Så att jag vet inte om han blockar han på grund av att han har försökt höra av sig eller om han blockar han i förebyggande syfte. Ja, men båda är ju bra. Så att det är ju det tar ju ingen skada. Nej, så att jag har ju inte hört av han. Men däremot bekanta har kommit till mig och sagt att men han har hört av sig och frågat om barnen och hur det är med dem och sådär. Och de har ju som sagt att det är bättre än någonsin. Okej, så att han försöker fortfarande ha någon slags kontakt på avlägsen sätt. Och sen har han ju som visat att han har planer på att komma tillbaka. Alltså han vill komma tillbaka. Så han har ju bett om hjälp för att hitta boende och saker för att komma tillbaka. Men han kan ju inte komma tillbaks. Nej. Det är ju några år till i alla fall. Jo, men det förstår han ju inte. Det är ju så. Är man helt dum i huvudet så är det väl svårt att förstå vissa saker. Om man säger så. Jo, det är det ju. Så att, nej men det har varit bra. För mig i början så var det ju ganska mycket. Alltså jag hamnade i en jättestor depression. Ja, det kan jag förstå. Ganska efteråt. Så att, jag kan ju säga att jag fick högsta poäng inom psykiatrin. Okej. I depressionsskalan? Ja, precis. Men fick du något medicament eller har du varit på samtalsterapi? Alltså har det varit någon behandling? Då kom de ju fram till att jag hade utmattningssyndrom. Och så hade jag PTSD.
Ja. Och så hade jag ätstörning och självmordstankar. Okej, och allt det här bygger på grund av allt du var med om, förstår jag. Precis. Och, Så att det började ju med att jag fick KBT för PTSD. ja. Och sen fick jag KBT för ätstörning. Och sen fick jag ju även medicinering för allting. Mm. Då fick jag ju ångestdämpande och antidepressiva. Och Allt det där. Ja. Som man brukar få. Hur var du borta? Alltså var du sjukskriven en längre period? Jo, det blev ungefär nästan 4 år att jag är sjukskriven. Det är en lång period, men hur var vägen tillbaks? Du har återhämtat dig nu helt eller? Jo, det har jag. Alltså, tack vare den kombon, alltså mediciner och KBT. Och självklart min man, alltså hans död har ju varit enormt. Och det är ju bra, för alltså det viktigaste av allt, det är ju liksom att den här stöden av någon nära kanske, som pushar en, stöttar en, som finns där men ändå förstår problemet. Och att det inte blir det här att de bara, men vad är det för fel på dig eller vad är det med dig? Och typ, för många förstår ju inte. Nej, man gör ju inte det. Men han gjorde ju det, och han sa ju till mig från första början när jag fick diagnosen att det här löser vi. Det löser vi tillsammans, precis som allt annat. Så att det är inga konstigheter. Och det är ju bra, för att det är ju många som inte får den stöttningen för att partnern kanske inte oftast förstår det bakomliggande eller hur det är att vara deprimerad eller må dåligt. För folk säger, men ta en promenad, det går över, andas lite och så tar det lite lugnt. Men det är inte så. Det är mycket mer än det. Jo, det är det ju. Och jag hade ju som sagt, självmordstankar och sådär, men det var ju mycket för att, när man är så pass deprimerad så ser man ju inte mer. Men mycket som tog mig tillbaka, det var ju både min man och mina barn. Det var ju som sagt, egentligen vill jag ju inte. Nej. Utan jag vill ju som leva vidare. Leva vidare och lägga dig det som har varit bakom. Ta det som en lärdom kanske. Prata om det, försöka hjälpa andra. För det är ju det du försöker göra nu genom att berätta. Ja. Och jag måste säga, jag har inte hunnit svara på det du skrev till mig på sociala medier. Det var jättefint och tack så jättemycket för det. För det var jättefina ord och jag är glad att det hjälpte dig lite grann i alla fall. Jo, det har det faktiskt. Min man var ju lite orolig för att jag skulle göra det här. Han var ju lite så här, men är det verkligen sunt alltså, att du upplever allting igen? Och jag menar, du måste ju som gå tillbaka till att tänka exakt allt som har hänt och det. Så att, men jag tror att det kan bli bra, så jag känner mig redo. Och det har ju faktiskt känts bra. Ja, du har ju sett också när du har berättat om det, för man tittar ju på den personen man sitter och pratar med väldigt, hur de reagerar, och så därför skulle jag märka, eller hade jag märkt att du kanske blir jätteledsen eller att det blir någonting, så då hade jag ju sagt stopp. För det viktigaste är ju att du mår bra. Att berätta, och att du inte hamnar tillbaka i den onda cirkeln som var med depression och sånt där. För det är ju inte syftet med det här. Det är ju, jag tror att det kan vara ett sätt att bearbeta och stänga kapitlet alltså. Det har och vända det. bladet. Och sen har det ju inte bara varit för mig, för mina barn har ju gett en jättebra respons på det här. De har ju lyssnat på varenda avsnitt, och så har de ju som sagt att alltså det känns jättebra, mamma, att du gör det här. Ja. Och när kommer nästa typ också? Ja, men de har ju frågat mig också när vi var på ängen och så på golfen, så bara en av dem, han bara, ja det är du. Jag bara, jo det är jag. Den skyldige. Han bara, det var jättebra, sa han. Och då var det de andra som var där också lite intresserade på att lyssna. Vad är det för någonting? Och då berättar vi ju lite grann. Så att jag tycker att det är bra, för det är ju sånt där som inte oftast lyfts fram. Eller det kanske lyfts fram fast på fel sätt. Nu får man ju höra det i person, alltså direkt på. Så här var det, så här har det
varit där och hänt så här. Har jag blivit behandlat, så här har myndigheter gjort och diversa saker. Så att jag tycker att på så sätt är det ju superbra. Sen är det nyttigt, både för mig att lyssna på det som kille eller som gubbe. Tack. Så du vet. Nej, men eller som för andra människor som är i ett förhållande, i en situation där de kanske inte ser de här, men att de vaknar till lite grann när de hör att någon berättar. Och bara, oj, det där upplever jag också. Och då kanske man kan dra i handbromsen och bara, vad händer nu? Och det är ju lite det som är tanken. Ja. Det har ju varit min tanke från första början. Och under den här perioden som jag var deprimerad och det, alltså vägen nu så var ju också det här att jag och min man pratade mycket om det här att man kanske borde skriva bok och använda det till något positivt och liksom försöka nå fram till folk att och det är om ju du jättebra. ser det här, stoppa det. Ja, och det är ju jättebra för vi pratar ju om det här du och jag. Och jag sa ju det att jag skickar över alla avsnitt som vi har spelat in. För att då har du det och då kanske du inte behöver gå och börja skriva. Då kan man lämna det här. Och, det här är min berättelse, jag vill göra en bok av det här. Och då finns det ju redan. Då finns ju en stor del av det jobbet redan gjort så att du inte behöver gå igenom det ytterligare en gång. Alltså förstår du hur jag menar? Och så att på så sätt tycker jag är bra att man kan spara. Och det är ju det som är syftet för mig också med podden när jag ska berätta min historia. Är att jag har det på inspelat. För jag har ju haft tanke länge på att skriva en bok. Och jag har ju läst åt dig en del av det. Och då är det lättare eftersom man vet inte riktigt hur man ska börja. Hur man ska liksom formulera och dra ihop säcken om man säger så. Att göra. Då är det bättre att lämna. Här har du, gör någonting av det här. Ja, precis. Och de är ju experter, de kan ju det. De som håller på med böcker och sånt där. Ja. Och så sen får man ju bara, nej men det där kan du ändra och det här kan... Då är det lättare tror jag. Jag kan ju säga så här till lyssnarna för ni kanske märker att jag inte är lika happy som jag brukar vara och lika så här. Men tyvärr så fick jag igår ett tråkigt besked igår kväll. Min kusin hade gått bort. Så att jag är lite virrig i tankarna alltså. Jag har lite spridd i tankarna eller man säger så. Så att ni vet att det inte är för att det är därför kanske jag har lite låg energi. Ja. Men det förstår jag. Ja, men annars brukar jag vara väldigt sprallig om mig. men jag vet inte, alltså det känns jättemärkligt. Jag sa det till Malin faktiskt också idag. För jag brukar inte känna så här och jag brukar inte vara så här. Och jag försöker förklara för henne att det känns exakt som när det var den där motorcykelolyckan vid korsningen vid mig från O'Larrys. När hjärnan låg utspridd på backen och allt sånt där. Den känslan har det varit lite grann, fast jag brukar inte få så. Så att jag är själv lite ställd på att... Du är lite tagen. Att jag är lite tagen, jag vet inte. Alltså, det är ju, jag har inte träffat kusinen sedan 88. Men jag har ju skrivit med han på sociala medier och sånt där. Det är ju den kontakten man har haft. Men det var ju ändå liksom någonting... som vart plötsligt, det är samma känsla jag fick när morfar gick bort och när min gudfar gick bort och min andra morbror. Fast, alltså, men annars brukar jag inte få den här känslan som man har, att man blir lite som tom i kroppen, alltså på något sätt. Så att jag vet inte, jag kan inte sätta fingret på exakt vad det är. Nej, men samtidigt måste man ju ge sig möjligheten att få känna. Jo, och jag brukar ju vara ganska duktig på att stänga in känslor. Och liksom inte prata så mycket om det. Och jag har ju alltid varit så. Men nej, jag vet inte. Jag känner inte igen mig själv riktigt bara. Det är det som är... Du börjar bli äldre, så säg. Måste du påminna mig? Alltså jag har 2 år. Fan, Karla. Jag har 2 år till 50. Men alltså, man måste inse ibland. Man måste titta på körkortet. Och liksom... Jo, men alltså på körkortet ser jag ju ung ut. Men kollar man på siffrorna där, på bilden ser jag ung ut. Det är ju där man ska kolla på siffrorna. Inte på bilden. Jag har missförstått det där.
skämt åsido. Nej, men det var ju som jag skrev till dig tidigare idag också. Att jag bara... Ja, det ska bli kul att spela in, för jag älskar att spela in och sitta och surra och speciellt sitta och prata om viktiga saker och så här som vi har gjort och det. Men det är ändå som att det känns konstigt. Det känns konstigt. Det är jättesvårt att förklara. Ja. Och jag brukar inte ha svårt att förklara saker, men det är sådana här specifika tillfällen som inte händer ofta, för jag är ju van med att folk går bort och det är ju en del av livet. Alltså alla vandrar vi ju den vägen, vissa innan och vissa senare. Men det här det slog faktiskt lite hårdare än vad det brukar göra. Så. Men, nog om det. Nu vänder vi blad och försöker se framåt. Hur är det nu med Karla efter allt det som har varit, allt helvete du har gått igenom från den dagen du fick beskedet att nu är det över? Hur har livet förändrats? Ja, den har förändrats ganska mycket, skulle jag vilja säga. Så det är ett helt varv. Väldigt radikalt förändring. Ja. Jag har ju bytt yrke. Ja. Jag var ju USKA, så jag jobbade inom vården. Ja. Men, och inom krogen också. Ja, precis. Men för 2 år sedan så blev min mamma sjuk. Så att hon fick magcancer och dog väldigt hastigt. Ja, jag vet. Väldigt beklagligt, för jag kommer ihåg, jag ringde dig. Jo. Och fast vi inte har haft sån där kontakt och det, men jag tycker ändå jag kände din mamma. Jag har känt hon jättelänge. Och så där, vi har aldrig umgåtts på så sätt och det, men det är ju ändå en sån där grej att man visar att respekt och att man bryr sig och så. Det uppskattades jättemycket, för att det var ganska många som hörde av sig då och liksom fanns där. Ja, hon var ju väldigt omtyckt. Ja, det var ju en väldigt jobbig period för mig, för att från den dagen hon hamnade på akuten så var jag ju med henne 24/7. Ja, det vändes väl upp och ner hela din värld. Jo, då var det helt... Än en gång. Jo, jag skulle ju jobba den dagen kväll, men jag vabbade, som det kallas, för att stanna med henne på sjukhuset. Sen när jag hade stannat helgen och hon blev utskriven, kom hem till mig, då ringde jag till min chef och frågade att, men kan jag få ledigt? Ja. Då fick jag ju ett nej. Okej. Så då tog jag ju beslutet där och då att, men då ser jag upp mig. Ja, alltså vad finns det annat? Alltså fast man har rätt till vård av sjuk, anhörig. Jo, men hon sa ju att det var ju 10 dagar hon kunde erbjuda mig. Så, men vad gör jag med 10 dagar? Jag vet ju inte vilket skick hon är i. Nej. Alltså det var ju precis när de hade upptäckt det. Och då var det som så här, men jag vet ju inte, ska hon få cellgifter? Ska hon opereras? Ska hon... Alltså jag visste ju ingenting. Nej, det förstår jag. Så då sa jag, men jag säger upp mig. Ja, men då får du göra det. Ja, så, men okej. Så då pratade jag med min man så när han kom hem och så sa jag har sagt upp mig. Ja, men det är jättebra. Ja. Och än en gång så stöttade hon ju mig i mina tokiga beslut. Men det var väl inget tokigt beslut. Det var ju, du följde ditt hjärta. Alltså mamma är ju mamma. Jo, men många kan ju tycka att ja, men vem säger upp sig? Alltså du har familj, du har barn, du måste försörja, bla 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 och pengar. Jo, men pengar är inte allt alltid. Nej, i det här fallet var det ju inte det. För som sagt, hon hade ju ställt upp för mig så mycket. Så det var ju som det minsta jag kunde göra för henne. Och det här hände ju veckan innan påsk. Ja. Innan det, alltså innan hon hamnade på sjukhuset, veckan innan det, då hade ju jag ansökt till en svetsutbildning. Ja. För att hon hade varit på mig många gånger. Men Karla, byt yrke och det där är ingenting för dig och bla bla bla. Och okej. Så började jag söka och tänkte, men svetsare, det låter intressant. Det är som min grej. Så då ansökte jag. Ja. Och typ 3 dagar innan hon blev sjuk så fick jag ett nej. Och jag bara, men varför? Så då ringde jag dit och jag bara, alltså, varför har jag fått avslag? Varför har jag fått ett nej? Nej, men du kan inte svenska. Jag bara, va?
Jag bara, uppenbarligen så kan jag ju det för jag sitter och pratar med dig. Ja, alltså det där lät ju sjukt. Alltså men fy fan, alltså, vad är det för idiot? Så hon bara, ja men alltså du har inte skickat in dina betyg. Jag bara, men jag kan ju göra det nu. Nej men det är redan stängt. Okej. Så att, då får du söka till nästa kull. Typ. Ja. Ja men okej. Och då var ju mamma sjuk. Men jag var ju fundersam. Och jag har ju med allt som har hänt i mitt liv så har jag ju alltid haft det mottot att saker och ting händer när det ska hända. Och händer av en anledning. Och jag började som undra, men vad fan är anledningen till att jag inte kom in? Ja. Och sen vart hon ju sjuk. Ja. Och då kände jag att det här var ju anledningen. Ja. För hade jag kommit in så hade jag ju inte kunnat slutföra. Nej. För att då hade jag ju ändå valt att ta hand om henne. Ja. Så hur som helst, jag tog hand om henne en månad. Hon gick bort. Och sen kom ju som... Hon gick bort efter en månad på sjukan? Ja. Okej. Så det gick väldigt fort. Det gick fort alltså? Väldigt fort. Och den månaden var ju jag bara sjukhuset. Så jag såg ju inte mina barn på en månad. Ja, nej, men det kommer jag ihåg för jag såg ju, du uppdaterade ju dagligen. Jo. Och du var ju där och sådär. Men vad fick du för reaktion av familjen på det? Nej, alltså både familj och utomstående, alltså andra folk härifrån tyckte ju som att det var hemskt av mig att lägga ut henne på det sättet. Okej. Alltså liksom som att flasha med att hon var sjuk. Men det är väl ingenting att flasha med liksom och skryta med min mamma är sjuk, dödssjuk, ligger på sjukhuset. Det är kanske ett sätt att jag tolkar det så här att det är ett sätt att informera resten av familjen som inte bor här kanske. För de kanske inte alltid ringer och sånt där. Att man inte har den möjligheten, men de har möjlighet att läsa sig till. Nej, och sen att var uppdatera. Sen var det ju så här att många utav de som vi kom tillsammans med till Svappavaara, många har ju flyttat söderut. Ja. Så det är många som bor i Stockholm, Göteborg och lite utspridda. Så hon sa till mig att Carla, jag vill att du lägger ut det här. För att jag vet att det är slutet. Jag vet inte hur länge jag har kvar. Men jag vill att folk ska ha möjlighet att kunna komma och säga hej då. Ja. Då sa jag, men är det din vilja så gör jag det. Ja. Så då började jag ju skriva och varje dag så påminner hon mig. Det var det första hon sa liksom. Ja, men har du skrivit hur jag mår idag? Har du skrivit det här? Jo, men jag har skrivit. Och jag läste ju alla meddelanden hon fick och allt folk skrev till henne. Det kanske var ett sätt för henne liksom att kunna kommunicera utåt till andra som hon inte kunde träffa, inte kunde prata med liksom. Så här är det och det här är min vardag just nu och jag mår så här. Så att de också fick en chans att ta del av det. För jag vet att din mamma kände ju väldigt mycket folk. Jo, och som du sa tidigare, hon var ju väldigt, väldigt omtyckt. Ja. Så att vad heter det nu? Hon fick en väldigt positiv respons. Jag kommer ihåg att direkt efter jag la upp det, då hade hon ju varit typ 3 dagar på sjukhuset. Då kom alla som är i vår ålder. Ja. Kom tillsammans till sjukhuset. Hon var ju helt chockad. Ja. Och vissa utav dem var ju så här, men de ville ha tid med henne själv. Så att, vi accepterade så vi gick ut. Och så fick de ju som sin stund då. Och sen när de for så säger hon till mig att Gud Karlsson, jag visste inte att jag var så omtyckt. Jag trodde jag var själv. Och jag sa, men mamma, du har tagit hand om alla ungar. Alltid. Yeah. Huset har varit liksom en fritidsgård. Yeah. Alltid. Alla har varit välkomna. Du har lagat mat åt alla. Du har alltid, alltså det har aldrig funnits ett nej. Jo, nej. Och det är det du får tillbaka nu. Ja. Så hon var ju jätteglad och nöjd över det. Och sen efter det, då var det ju som en stor boll som började bara växa och växa. Alltså, hon började få samtal från typ USA. Ja. Någon familj som hade flyttat till USA. Han hörde av sig till mig. Men kan jag ringa och prata med din mamma? Jo, så här visst. Ja, han pratade med henne och sa det han ville säga. Och sen ringde du folk från Chile och så ringde du folk
Överallt. Ifrån. Ja, jag kan ju tänka mig det, för jag vet ju, när man träffade din mamma, hon sa ju alltid hola mi niño, ¿cómo está? Och så skulle hon krama om en och sådär. Det var som att alla unga var hennes unga. Alltså, förstår du vad jag menar? Jo. Nej, men så var det. Precis hon var ju så. Ja. Hon var ju väldigt varm som person. Jo, så att hon insåg ju det ganska snabbt, så att hon bad ju mig prata med sjukhuspersonalen. För att hon hade fått ett delat rum. Och så pratade hon med dem och sa att jag har ganska mycket folk som kommer att komma och hälsa på med mig. Är det okej? Med tanke på att det kanske kommer in en annan patient bredvid. Mm. Så sjukhuspersonalen på det sättet var de ju jättesnälla. Yeah. Så hon bara, nej men ta det lugnt, vi ska fixa någonting. Så de fixade ett rum åt henne ensam. Men det var ju bra. Nära dörren till avdelningen. Mm. Så de sa att men det är inga problem. Alltså, de kan komma mellan 10 till 10 på kvällen. Mm. Så det kom ju folk hela tiden. Ja. Så varje gång de kom in och tog såna här temp och gav henne mediciner och det, så men gud, det känns nästan som att man har en influencer här. För vi har aldrig haft så mycket besök på en avdelning som nu liksom. För de kunde ju komma in och så var ju rummet fullt med folk. Alltså det var ju typ så här, kunde sitta 10-15 pers runt hennes säng och bara prata minnen och du vet grejer med henne. Men det är ju, alltså jag blir ju glad av att höra det. Mm. Och jag blir glad att sjukvården ställt upp på så sätt. Så att det ska de ju ha. Jo, och absolut. Jag tycker att det var ju fint av alla människor som kom dit och tog sig tid och satt med henne, och att hon fick ju det avslut alltså som hon var värd. För hon var ju hon brydde sig om, jag kan säga så här, hon var genuint snäll till mamma. Oavsett, hon gjorde inte skillnad på folk eller på vem du var eller hur du var eller vad du har gjort eller någonting. Hon såg alla precis som vem som helst. Och det kom ju många som hon inte ens har umgåtts med kom ju. Och många kom ju bara för att tacka henne. Tack för att du alltid har älskat mitt barn, eller tack för att du alltid har välkomnat mitt barn till ditt hem. Alltså bara en sån grej. Yeah. Sen var det ju på samma helg, då ringde någon till mig att men vi ska åka från Göteborg, går det bra om vi sover hos dig? Jo, och samtidigt ringde min moster och min kusin. Ja, men vi åker också nu i helgen. De kommer ju från Uppsala och så kom du en från Stockholm. Så samtidigt hade ju min man hemma, huset fullt liksom. Typ värsta vandrarhemmet liksom. Ja. Så att, det var ju ändå en bra och kul period. Alltså för henne. För att hon... I det tragiska så var det precis, ändå ett litet ljus alltså i... För som sagt, de pratade så mycket minnen och så, men kommer ihåg Gis pappa vad nu gjorde det och det. Och kommer ihåg när vi gjorde det här och skrattade och skojade och det var som så här. Jag kommer ihåg, hon sa till mig en sak, för det var så många, eftersom jag har ju alltid hållit mig som lite på sidan om. Och så där hon bara bryr dig inte vad de säger. De är bara avundsjuka för att du är smart. Jag bara, varför det? Hon bara, för att du dras inte in i allt skit som hon säger. Alltså, det är typiskt mamma, ja. Men hon sa det till mig faktiskt en gång, och det fick mig att tänka, för jag har ju alltid varit där. Jag hälsar på alla och allt sånt där, men jag har ju som aldrig umgåtts riktigt med. De brukar ju bjuda mig på fester, men jag visste att det händer alltid någonting och det blir alltid några intriger och det blir alltid något. Och jag gillar inte det. Alltså riktigt så. Nej, så är det. Nej, hon var ju också så egentligen. Och det var ju därför hon var förvånad. För att hon umgicks ju inte med någon. Nej. Hon var ju inte för att hälsa på någon eller för att följa med på middagar. Min mamma var ju inte en sån som sprang ute heller och festade eller någonting. Nej. Så att det var ju därför också hon blev ju som Lules barnvakt. Ja, så att när alla mammor gick ut, då kom ju alla barn hem till oss. Ja, hon var ju väldigt familjär. Jo, väldigt. Så att det var ju, hon var ju ändå förvånad att många dök upp som hon inte ens trodde skulle dyka upp. Jag var ju tyvärr inte dit, men jag tyckte att det var... varför jag inte var dit, det var ju på grund av respekt från min sida, att liksom...
det är familjens stund. Alltså förstår du hur jag menar? Man kanske inte ska komma dit klampandes och bara hej och hur det är och typ så här bara för oss. För att vi hade ju inte den relationen. Men ändå så var det ju, hon var ju alltid väldigt sådär, alltid hon bara, hur går det för dig? Hur är det? Och väldigt omtänksam och väldigt sådär. Men jag kände ändå att på grund av respekt, för att jag vet ju själv att är du så pass sjuk och ligger på sjukhus och mår dåligt och sånt, det kanske man inte vill ha så mycket spring av alla möjliga människor. Sen om det är ju familjen och nära och anhöriga och sånt där. Man vet ju inte hur folk, och då vill jag inte, jag är av den personen, jag vill inte klampa på bara. Det var ju det många trodde. Och det var ju det många liksom tolkade det här med att jag la ut på sociala medier. Att jag liksom inte respekterade det där familjära. Men det var ju hon som ville det. Det var ju hennes vilja. Ja, och det liksom när folk hörde av sig till mig och bara så här jätteförsiktigt att ja men går det bra om jag kommer? Jo men alltså hon vill ha besök, du bara komma. Yeah. Och vill du hinna träffa henne, kom nu. Ja. För vi vet inte. Nej, man vet ju inte. Vi vet ingenting. Man vet inte. Och det var därför det blev som att alla kom samtidigt under samma helg. För att ja, men det var som sista helgen. Ja. Annars blir det inte av. Ja, nej, och sen det är ju så. Sen vet man ju inte liksom hur folk reagerar. Alltså, jag vet ju, hade jag sagt till dig, hej Kalle, jag vill komma och säga hälsa på och sådär. Det hade inte varit något problem. Men man är, jag vet inte, jag är så där. Alltså jag är väldigt så här, för mig är det liksom, det är en känslig stund, det är känsligt för familjen, det är, alltså förstår du hur jag menar? Jag har alltid varit så oavsett. Sen vet man ju inte hur man själv reagerar. För att jag vet att en väldigt nära vän till mig, han såg ju min mamma som sin mamma. Ja, när han kom till sjukhuset så, för jag pratade med han sen efteråt och då sa han att när jag var på väg så tänkte jag så här, ja men jag ska åka dit och jag ska peppa henne och jag ska liksom, jag ska åka som ett stöd. Ja. Men han sa, direkt jag öppnade dörren, då får allting. Ja. Alltså då brast det. Ja. Och jag visste inte vart jag skulle ta vägen och han började ju storlipa. Så det slutade med att min mamma tröstade honom. Ja, nej, men jag förstår. Alltså det är ju, men hon var ju så där ju. Alltså hon la ju sina grejer åt sidan för att finnas där för den personen när den behövde någonting. Oavsett om hon kände människan eller inte. Och sen responsen sen, alltså, för vi hade ju som en liten minnesstund efter den helgen hon gick bort. Och då kom ju folk hem till oss, för vi hade det hemma. Och då kom många fram till mig och sa att du är så tacksam för det ni gjorde. Jag bara, vilket? Nej, men att få ta den här ordentliga farvälen. Ja. Man får inte den chansen många gånger. Nej. Nästan aldrig. Man får inte chansen att säga det man tycker och tacka den personen för vad som helst. Ja. För vänskapen, för vad som helst. Man får inte det, utan oftast när man får reda på, då är personen borta. Ja, då är det ju för sent. Och då är det som så här, men jag kan ju inte sitta och prata med en död kropp. Nej. För att den hör ju ändå inte. Oavsett vad många tror och tycker. Så är det ju inte det. Nej. Det är ju inte samma sak som att jag eller står och säger... Eller vi vet ju inte. Nej, men det är ju inte samma sak som att jag säger till dig, det här tycker jag om dig. Och så får jag din respons. Ja, men det blir ju på ett helt annat sätt. Så att många var ju jättetacksamma. De sa det att det här har verkligen så här ändrat synen på döden helt. Ja, det är ju bra, för många är ju rädd för döden. Och jag tycker man ska inte vara rädd för döden, för det är ju någonting som är naturligt. Visst, det är läskigt, men det är någonting som är naturligt och vi vandrar ju alla den vägen. Förr eller senare. På ett eller annat sätt. Och sen det andra, det var ju det här att det gick så fort. Ja. Så många fick ju den här tankeställaren att livet kan förändras från en stund till en annan. Ja, det kan ställas på en pinne för
Alltså, vi träffade ju din mamma för typ förra månaden och hon mådde ju alldeles utmärkt och var liksom precis som vanligt. Så sen är hon borta. Ja, men det är ju så det är med de här hemska sjukdomarna. Alltså, du vet ju inte när och hur och vart det sker. Alltså, det är ju som med min kusin nu. Jag hade sett att han hade varit aktiv för typ 15 timmar sedan på Facebook. 15 timmar efter får jag veta att han har gått bort i hjärtinfarkt. Och då blir man som så här bara, okej, shit. Och det är ju, alltså jag har ju begravt många, alltså det är många vänner och bekanta och allt som har gått bort och sånt där. Så att det där med, man har ju som förliknat sig lite grann med det här. Jo, men samtidigt så så blir det ändå att det tog så här nu. Jag vet inte vad det är. Men jag tror att samtidigt så är det på grund av alltså sättet man dör. Ja. För att när du kan begrava många, men är det till exempel är det på grund av att den personen har varit i ett missbruk eller någonting och har tagit en överdos eller vad som helst. Då är det som, på något sätt är du väntat. Ja. När en person är gammal är det samma sak. Bara, men alltså, hon var 90 år. Ja, men hon dog. Ja, men det är ju där det slutar. Men att det händer så här plötsligt. Som till exempel din kusin. Ja, men han var inte gammal. Nej. Och så bara, men han vaknade aldrig mer. Han var 4 år äldre än mig, 52 bast. Ja, och då blir det som så att då börjar man tänka, men vänta nu. Han var 4 år äldre än mig. Vad väntar mig? Ja, vad fan kan jag trilla upp pinnen ikväll? Jo, nej, men det är ju så det är. Livet är ju väldigt skörd egentligen. Alltså jag brukar säga så här, livet är ett lån. Och någon gång så har vi betalat tillbaka det lånet. Jo, och det vart ju, för oss vart det som familj, det vart ju också en vändning. För att jag och min man blev ju som så här, när mamma gick bort, då vart det som så här, nej, alltså vi kan inte slösa vår tid på onödiga saker. Nej. Alltså vi måste vara på det vi har här och nu. Det blir att man börjar värdera livet på ett annat sätt kanske. Ja. Men om jag frågar så här, för många splittras det familjen, alltså förstår du hur jag menar? Men många samlar familjen också i sådana här situationer. Sen vet jag ju, alltså vi pratade ju lite grann innan om det här med arv och alla sådana här saker. Och det är då familjen splittras oftast. Så fort det handlar om pengar, arv och sånt där. Och jag tycker att det är hemskt. Jo, det är ju det. Alltså, jag hade ju praktik på Sundsgården, kommer jag ihåg. Och där gick det ju någon bort. Och den personen hade ju aldrig besök nästan av någon anhörig. Men så fort personen gick bort, de hade inte ens hunnit flytta kroppen. Då var de där och hämtade grejer och rök tavlor och rök ihop med varandra. Och typ liksom, man bara, har de ingen skam i kroppen? Alltså förstår du hur jag menar? Jag tycker att ska man tänka på sådana saker då, i den stunden, så tycker jag man har ingenting där att göra. Nej, det tycker jag också. Men för våran del var det ju inte så. Alltså, jag såg det inte så, men många sa det då och många har sagt det efteråt att du är din mamma fast i yngre version. Ja. För du är precis som din mamma. Du är den här som måste ha hand om allt och alla och det. Och det blev som automatiskt min uppgift att samla familjen. Ja. För mina syskon kom ju från Chile. Men det var ju som, de var ju här 1,5 månad, 2 månader. Ja. Och då var det ju som varje dag, kom hit och ät. Kom hit, vi gör det här, vi pratar om det här. Vi sörjer tillsammans. Ja. Ingen ska behöva sörja själv. Nej, för jag vet ju att många, speciellt i andra länder, alltså där är ju det här med det är ju fruktansvärt överallt. Men där så tar de det på ett helt annat sätt ibland. Där går det så fort också. Från att du dör så har du vakan typ dagen efter. Ja. Och dagen efter det så är du begravd. Alltså det tar 2 dagar, 3 dagar från att du har gått bort. Så ligger du under jorden.
Ja, det var ju lite det som blev annorlunda för oss. För att min mamma donerade sig till Karolinska institutet. De tog ju henne direkt efter hon dog i princip. Och så var hon ju borta i 2 år. Så att så länge? Vi fick ingen begravning direkt efter. Utan vi valde ju själv att göra en minnesstund på grund av att vi skulle passa på att mina syskon var här. Ja. Och det var ju med en bild på henne och så tog vi ju en präst från katolska kyrka som hade en liten ceremoni typ. Ja, visst är katolska kyrkan det på Skurholmen eller vad? Jo, på Örnäsrondellen. Ja, rondellen där. Jo, för det är ju så det funkar i de länderna. Men vi tog ju hem han för att mamma, det var ju det, alltså under den här tiden hon låg på sjukhuset så planerade ju hon sin minnesstund. Okej. In i det sista. Okej. Hon planerade vad som skulle serveras, hon planerade hur det skulle vara, alltså allt. Och hon sa ju det, jag vill inte ha några sura miner eller folk som grinar, utan det ska vara en fest. Ja. Så jag vill att ni spelar de här låtarna, den här musiken, och det ska liksom serveras alkohol och det ska serveras mat och det ska vara en fest. Okej. Och ni ska liksom minnas mig. På ett glatt sätt. Ja, under den dagen. Så då gjorde vi ju det. Alltså vi bjöd hem alla och bjöd på mat och bjöd på dricka. Och sen ställde ju många kompisar upp som sjunger. Ställde ju upp för att sjunga olika låtar som hon hade valt ut. Okej. Så att vi gjorde upp en scen hemma på gården och så var det som en fest. Ja, men alltså det var ju hennes önskan. Jo. Och jag tycker att det är ju det man ska respektera, den personens sista önskan. Alltså, för många gör ju inte det. Nej. Många skiter i liksom att det är skrivet, jag vill att det ska vara så här och så, på det här sättet. Och ja, där var det ju lite så här kontradiskussioner med mina syskon, för de var ju som så här, men hur ska vi göra så? Men alltså det var ju mammas vilja, hon ville ju ha det så. Men det var ju det jag menar, för de har ju en annan kultur. Alltså om man kommer in på det, för där är det ju som bara pang, pang, pang. Och så sen sörjer man och det är ju allt det här. Men här var det ju på ett annat sätt, så att för dem måste det vara en liten, vad ska man säga, inte käftsmäll, men förstår du hur jag menar? Ja, men lite. Jo, alltså förstår du? Det blev lite så. Och sen när hon kom tillbaka, för då skickade de ju tillbaka hennes aska. Efter 2 år. Men att det tog så länge? Jo, för att de studerar ju hennes kropp och det. Så då håller de ju det i 2 år. Jo, men alltså tänker de inte på familjen? Men alltså det var ju hennes val. Det var ju hon. Jo, jag förstår ju det. Men alltså att det ska ta så pass länge innan man får liksom avsluta den kapitel, om man säger så. Med att göra en begravning. Ja, och hon kremerade som du sa. Och allt det här. Och få ha den där stunden, alltså för det är ju som ett avslut, om man säger så, förstår du, med begravningen. Så att ni höll på i 2 år. Jo, och då kom hon ju tillbaka under vintern, och du vet, man får ju inte begravas under vintern. Nej. Och hon hade ju bestämt kyrkogård också. Ja. Hon skulle ligga på Örnäset för att det var nära hem till mig då. Ja. Och hennes barnbarn skulle ha nära att kunna cykla och hälsa på henne precis när de ville. Ja. Så att hon kom ju dit, och där fick hon ju vara alltså, i ett rum. Okej, visst är det den som är mellan Örnäset och Hertsjö? Jo. Den stora där. Okej, så jag tänkte så att de inte har byggt någon ny. Nej. Det är där, och den är ju ganska stor, så ni var i kapellet där då, eller? Alltså de håller ju henne i anslutning till kapellet, så finns det ju ett rum, och där hålls ju alla urnor under vintern. Okej. Och sen under sommaren så bokas ju de som på löpande band för att grävas ner allihopa. Yeah. Då. Så då sen i april, maj, när snön börjar smälta, då får man ju kontakta kyrkogården och välja ut en plats och sådär. Okay. Och då börjar man ju med beställning av sten och allt det här. Ja, och så sen en begravning är ju inte gratis direkt. Nej, så vi bokar ju in den med tanke på min bror och min syster. Min syster hade inte möjlighet att resa, men min bror kom ju med sin fru. Ja. Och deras dotter.
Så att de också skulle få som ett avslut. Ja. Så på det sättet var det ju positivt för dem. Ja, då fick de ju tid kanske att planera de fick resan. också, nej, och de fick ju också ett avslut. För första gången kom ju min bror själv. Hans fru stannade ju kvar, hans dotter också. Okej. Så att då själva begravningen fick ju de som ett avslut de också. Ja. Under den här perioden medan vi väntade på begravningen så åkte ju min bror varje dag till kyrkogården. Och hälsade på henne i det här rummet. För det är med kod så att du kan ju komma in i princip när du vill. Okej. Ja, jag kan säga jag har inte den upplevelse från den kyrkogården eller kapellet där om jag säger så. För du vet i anslutningen till så är det ju kylrum. Och när jag jobbade på Securitas det gick ju inbrottslarm där. Jaha. Och det var ganska läskigt. För det var rörelsedetektor i kylrummet. Alltså förstår du? José trodde de skulle börja jaga. Nej, men jag tänkte bara nej. Och så ser du ju den här silverbänken de har där de brukar, ja du vet. Och jag tänkte alltså men det är ju ingen här. Och larmet gick ju 2-3 gånger på den natten. Ja. Efter varann. Man hade åkt och så typ 20-30 minuter senare inbrottslarm på krematoriet. Jag bara, vad fan är det här? Jag bara, så är det någon som skojar med mig först. Och då fick man ju fara dit. Och du vet, du ska ju gå in själv mitt i natten och det är kolsvart där inne. Alltså jag kan säga, man var ju inte kaxig. Nej. Och egentligen, man ska ju inte vara rädd för de döda. Det är ju de levande man ska vara rädd för. Men det är ju ändå, alltså, jag vet inte, det blir lite så här, håret reser sig på kroppen och man känner, för det är ju en speciell lukt där också. Jo, det är det. Och så sen har du ju det här att man har ju sett lite filmer, alltså, men det är ju inte som på film. Men ändå, alltså förstår du känslan? Jo. Man är inte riktigt, alltså till och med de som var vana att åka dit på larm och det tyckte att det var lite läskigt. För det är ju en speciellt ställe. Jo, det är det ju. Det är ju som, kommer du ihåg Björksgatan? Där hade de ju bårhus under. Ja. Du kunde ju köra in med bil och allt när du kommer från när du kommer mot sjukhuset. Ja. Så har du en avfart. Och jag kommer ihåg, du vet, det var ju ett syskonpar tror jag att det var som hade drunknat vid Zinket en gång på 90-talet någon gång. Och de hade ju legat i vattnet ganska länge. Så då kan du tänka dig hur uppsvällt kropparna var och hur det luktade där. Och jag kommer ihåg, vi var ju i skolan och så, vi gick ju ner, vi tyckte att det var lite spännande. Men den där lukten, alltså den sätter sig och ibland så kan man känna det där. Och speciellt när man går på sjukhusen och när man går i kulverten och sånt där. Att man känner som en speciell lukt fast det inte är. Det är bara någonting jag tror man får för sig när man har känt den lukten innan. Jo, men så är det. För kroppen börjar ju ganska snabbt att brytas ner när du har gått bort. Jag kommer ihåg, jag har ju varit med och klätt en person och sådär. Och det är ju, de är väldigt stela. Jo, de blir ju väldigt fort stel. Det tar ju bara några timmar. Det blir ju en lukt också. Jo. Så att det är ju, men jag säger det, man ska inte vara rädd för de döda. Nej, man ska vara rädd för de levande. För det är de som kan skada en. Störst skada. Ja, de andra kan ju bara jäklas lite med en. Exakt, bara skrämmas lite sådär. Dra lite i fötter då. Men är du en sån här som tror på, alltså, för ibland så kan man ju få, alltså, se typ en skugga eller vissa saker så här. Det finns ju som min morsa till exempel. Hon berättade ju när farmor gick bort. Hon såg ju farmor sitta i fotändan i deras mamma och pappas säng och vinka. Och så någon timme senare ringer telefonen. Hon säger att hon har gått bort. Eller vi hade en bekant i familjen, våran vänfamilj. Han frös ju ihjäl för han fick en hjärtinfarkt. Han hade kört av vägen i Vilhelmina, fick en hjärtinfarkt eller någonting med hjärtat för han försökte få upp bilen och det var ju för mycket så överansträngning så att han fick en hjärtinfarkt. Och då hade hon sett
honom och så ringer telefonen typ ett tag sedan. Bara, någonting har hänt med han och då ringer telefonen. Mormor är ju likadan. Och jag har ju också, jag brukar säga till mormor, jag bara, såg du det där i hallen hemma? Hon bara i början bara, men sluta. Jag bara, men, och då blir man ju lite så här. Nojig. Ja, men har du känt det där någon gång? Jo, alltså jag ser ju saker, men jag får upp saker i drömmar. Jag, precis som din mamma och mormor, jag har vetat när saker och ting händer, fast jag har drömt det innan. Så det började väldigt tidigt, för när jag var kanske 20 där i kring och väntade mitt första barn, då drömde jag en dag, då kom min mormor i min dröm och med en kusin till mig som var typ 21 år gammal och sa att men, nu måste du säga hej då, för att ni kommer inte ses någon mer. Och jag vart som så här, jaha. Ja, då bjöd hon oss att sitta med varandra och vi pratade och sa hej då och sådär. Och så ringer de sen också typ så här en timme efter. Då säger jag till mamma att det är någonting som har hänt. Och då var det min syster att, ja men han har drunknat. Han bara, ja. Ja, nej men alltså, någonting är det ju, fast jag tror ju inte på det övernaturliga på så sätt och allt det här. Riktigt, någonting finns ju, för vi kan ju inte vara själva, alltså någonting händer ju med våran själ och alltså ande och så, men för jag har ju också haft lite sådana här konstiga drömmar och det är ju länge sedan, det var ju när lillebrorsan höll på att drunkna. Då såg jag ju någon komma i en vit rock och liksom vinka och stå så där. Och då får jag ju reda på samma dag senare att han höll på att drunkna och pappa. Det var han och pappa, alltså det var någonting de skulle hjälpa brorsan. Jag kommer inte riktigt ihåg, det är jättelänge sedan. Och så sen har jag ju sett, det läskigaste jag har sett, det var ju att någon gick i hallen hemma och ställde sig, någon med svart långt hår, vit rock. Och det är alltid de här vita rockarna som, du vet, som när man konfirmerar sig typ. En sån som ställde sig bara mitt framför dörren till sovrummet som var stängd, dörren, och stod bara där. Och jag såg ju inte ansiktet på personen. Men jag såg bara kroppsformen, håret. Och ungefär som, det finns ju en film, den här, hon har ju mörkt hår och alltså ja, men hon såg precis ut som den där. Och jag kan säga att då kändes det, alltså då reste sig håret i kroppen. Under den här perioden min mamma var sjuk så hände ju någonting också väldigt, så här konstigt var det ju. Jag hade ju som sagt inte träffat mina barn. Och så kommer min moster och min kusin och hälsar på mamma. Och så säger de, mamma hade ju en sond i näsan som gick till magen för att få bort gammalt blod. En dränering. Och så säger min moster att hon frågar om våran näst yngsta dotter hade varit och hälsat på. Nej, sa mamma, för att hon ville inte att de minsta skulle se henne så. Men sen när hon pratade med vad heter det, palliativteamet, då sa de att ja, men det bästa är att barnen får veta. Men fram tills dess hade de ju inte träffat henne. Nej, De visste att mormor var på sjukhuset, men de hade inte fått se henne. Hur illa det var. Nej, och då säger, vad heter det, min moster bara, mamma frågar varför. Nej, men igår när vi kom så höll de på att leka med varandra. Och hon satte en slang i näsan och sa till storebror att han skulle vara doktor och hon var sjuk som mormor. Och hon gick runt med den där slangen i näsan. Och mamma bara, men alltså hon har inte träffat mig. Nej. Och då sa moster, men hur vet hon att du har en slang i näsan? Ja, jag vet inte. Nej, men alltså visst är det märkligt. Och då var det så här, ja men, jaha, okej. Har hon sett henne i någon dröm eller har hon, alltså förstår du? För hon är så pass liten. Så man vet ju inte, men efter mamma gick bort, jag kallar det för min döda skåp. Jag har ett glasskåp där jag har alla som har gått bort. Minneskåp typ. Jo, lite sådär. För att min mamma var ju halv från Bolivien. Och de har ju lite traditioner med det döda. Det är väldigt lik Coco.
filmen. Okej. Så när det är dödas dag, då lagar man deras favoriträtter och man liksom sätter fram bilder och man gör som en fest för att, och så dukar man fram för dem och liksom allt det här, som att de är med. Och dessutom älskade min mamma Coco-filmen för att det påminner så mycket om hennes barndom. Så att jag har kvar lite det där. Så därför har jag det där skåpet. Men hon kan sitta framför min mammas bild och prata med henne. Jaha, mormor, hur är det idag? Bla, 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 bla. Ja, men det är ju gulligt. Alltså, det är ju som så här, men man undrar, bara ser hon någonting eller får hon... För du vet, barn ser ju mycket saker som man inte... Som de kan säga till någon vuxen. Ja, men jag har sett det här och jag såg den personen. De bara, men den personen finns inte någon med den. Men jag vet ju, alltså jag har ju läst och sett dokumentärer och hört att barn är väldigt mottagliga. Ja, och jag tror att hon är det. Och för att hon pratar ju om mormor som att hon är här. Och säger att nej, men mormor har det bra. Och mormor hit och mormor dit. Och det är som så här. Så att vi gör ingen stor grej utav det, men det är som... Nej, men det är ju ändå alltså... Det är ju hennes sätt kanske att... Jag vet inte. Ja, man vet ju inte för man vet ju inte vad de ser eller vad det är liksom. Och de kanske inte berättar heller för att det är väl deras grej. Alltså förstår du hur jag menar? Ja. Jag tror lite, någonting finns ju men man kan ju inte sätta fingret på vad. Nej. Och det... Jag tänkte att nu kom vi in på mycket annat än det vi skulle surra om. men det spelar ju ingen roll. Det är ju bara trevligt för det här är ju också en del av livet. Jo, det är det ju. Absolut. Och det är ju liksom... Sånt som händer. Det är sånt som händer. Det är livets gång. Tänker jag mer på att för vi vandrar ju den vägen allihopa. Förr eller senare. Vissa på grund av tragiska omständigheter. Vissa på grund av sjukdom som också är tragisk, vissa på grund av ålder, vissa på grund av att de blir mördade, skjutna, you name it. Liksom. Och då är det ju, när någon är äldre, då är det ju inte lika hemskt, tänker jag. Alltså, tror jag. Nej. Som du sa. Men det är ju ändå hemskt. Alltså man ska ju inte säga nej, men det är ju ingenting då, för de är ju gamla och det. Men man vet ju, man är ju beredd på det. När som. Alltså, men inte när det är någon som är yngre. Och det, för vi har ju vi har många gemensamma vänner som har gått bort. Och då har det ju varit liksom på grund av idiotgrejer många gånger. Jo, det är det ju. Och det är det jag menar med att... Jag tror att du vet vad jag syftar på. Olyckan där borta vid Bärviken där. Ja, oftast så är det ju som sagt för att antingen den personen har valt fel väg i livet och då blir det som så här, ja men okej, på något sätt så vet du ändå att okej, det här kommer sluta illa. Men sen som du säger, det är ju alltså, det är ju hemskt oavsett, det är det ju. Men jag brukar säga för att avsluta det avsnittet, det är ju liksom livet är ett lån, så var rädd om ert liv. Njut av livet så mycket ni bara kan och vara nära och kära, för man vet aldrig när den dagen kommer. Och spara ingenting till sen. Nej. För sen kanske inte finns. Och har ni uppklarade grejer som är bagateller egentligen som man kanske ska prata ut om och sånt. Gör det i tid. För sen leva med det är det för sent. Och då kommer du leva med det resten av ditt liv och ha en ångest över det. Förmodar jag. Att du inte har rätt ut vissa saker. Och med det avslutar vi det och så får vi fortsätta nästa avsnitt med hur det har varit efter allt igen. Men en grej jag glömde fråga dig innan. Han din mamma var med om att det löste sig? Det här för dig och barnen med idioter. Jo. Hon han liksom vet att... Jo, det hade ju gått kanske inte vet jag,
3-4 år. Okej, ja men vad skönt. Ja, vad skönt. Det ja. var, för jag har faktiskt funderat på det. Jag tänkte så att hon fick, för det är ju ett tyngd som lyftes ner. Ja, nej, hon tog ju in min man dagen innan hon blev jättedålig och sa typ att nu känner jag att jag kan gå vidare i lugn och ro. För att Carla hittar en bra man och jag vet att hon är trygg med dig. Okay. Och jag vet att mina barn är trygg med dig. För hon kallade mina barn för sina. Ja, men de brukar göra det. våra mammor. De tror att det är deras barn också. Nej, men det är ju så. Nej, men vad härligt, vad skönt. Alltså, för jag har funderat på det. Jag tänkte, jag får inte glömma. Jag måste fråga om det. Och med det säger vi hej då. Ja, tack så mycket. Ja, tack själv. Och nästa avsnitt kommer inom kort också, så att kärlek och respekt till alla och var rädd om varandra där ute. Ha det bra. Hej! Hej, hej.